Okej. Hej. Jag tänkte att vi skulle jobba lite grann med en låt som jag har efter Johnny Soling, och han har den, hade den efter Paul Ohl. Alltså en Rättvik Boda polska. Den går i D-dur. Och den går ungefär så här då. Så är det här alltså en så kallad svår låt. Den går upp i läge och den har mycket lite speciella drillar och lite bakvänd stråkföring och sånt där. Så det här måste nog räknas till de svåra låtarna. Men jag tycker inte om det där ordet. Och jag brukar ju säga att det finns ingenting som är så svårt som lätta låtar. Och vad ska jag då säga om svåra låtar? Ja, möjligen att de är lättare än man tror. Det är inte så märkvärdigt. Men vi tar den sakta. Stråkföringen också, ja. Jag måste ta den i lite halvtempo. Jag fixar det inte annars. Så.
små detaljer i den här, va. Jag ska försöka ta den ännu saktare då. Här kommer en... Egentligen är melodin bara G-fis. Jag tror jag fick med allas drillar och finesser och grejer. Så jag kan inte göra det saktare än så. Men okej. Jo, men du. Nu kommer jag på en sak. Johnny tog ju lektioner för Paul Olle. Och då hade han en liten bandspelare med, så han spelade in hur Paul Olle spelade. Så kom han tillbaks liksom 2 veckor senare och de skulle spela samma låt. Och Johnny tyckte att nej, så där spelade du inte förra gången. Jo, så här har jag alltid spelat. Nej, men vi lyssnar på det här. Och så lyssnar Paul Olle på Johnnys inspelning som var 2 veckor gammal. Och så säger Paul Olle, ja, men det blir ju bättre så. Och så är det väl med all musik. Den utvecklas hela tiden. Så att du har full rätt att spela din version av den här låten. Den här som går upp i läge här, det går att spela en oktav ner. Jag tror det. För att du är aldrig lägre än A, va? Nej. Det är aldrig lägre än sis. Det går. Okej. Okay. Jag tar den. Nej, men nu har jag tagit både sakta och så. Nej, nu får det vara bra för idag. Jag provar en gång till i tempo. Så kan du jämföra första och den här gången. Och se om jag spelar renare eller bättre eller sämre. Eller... Thank you.
som övningslåt. Okej. Slut för idag. Tack för idag.